Hur kan du svara på intervjufrågan? Kan du berätta lite om dig själv? Titta på detta. Okej, först och främst så måste du förstå att denna fråga inte handlar om att du ska berätta din livshistoria. Här kommer ett exempel på hur du kan svara och kom ihåg att anpassa svaret ut efter dig själv. Skulle du kunna berätta lite om dig själv, Johan? Jag skulle beskriva mig själv som en väldigt positiv person. Någon som alltid arbetar hårt i min yrkesroll och med min personliga utveckling. Jag ser mig själv som en doer, det vill säga någon som får saker gjorda och som är enkel att ha att göra med. Growth mindset är viktigt för mig, där jag har ett personligt mål att regelbundet lära mig något nytt varje dag. Om du skulle be någon av mina gamla ledare eller kollegor att beskriva mig, så hade de troligtvis sagt att jag är en god kommunikatör, snabblärd och en kreativ problemlösare som inte har några större svårigheter att hantera pressade situationer. Jag hoppas också att de hade sagt att jag är någon som har lite humor och som sprider härlig energi på jobbet.